Grupper i all ära, men ibland kan både studenter och lärare uppleva att det blir ganska rörigt med många gruppuppsättningar i en kurs. Om det bara handlar om att studenterna ska diskutera, så kan det vara enklare att göra en diskussion per grupp och att tilldela dem så att varje student bara ser den diskussion där den ska delta. Då kör vi! Jag har redan gjort en modul för diskussionerna. Det är egentligen ganska onödigt för studenternas del, men det kan underlätta för mig och mina kollegor så att vi lättare får en överblick. Jag ska ha två diskussioner och jag börjar med att lägga till dem via plus och så väljer jag diskussion och skapa ämne. Nu behöver jag ställa in en diskussion i taget. Jag går in i den första och så klickar jag på tilldela till. Och lägger till de studenter som ska vara med i den här diskussionen. Och så sparar jag. Jag vill också lägga till ett startinlägg så jag klickar på prickarna, väljer redigera. Och så klistrar jag in en text som jag har förberett. Jag kan ju också passa på att kontrollera så att det är korrekta inställningar här nere och det ser jättebra ut. Så jag sparar den. Färdig med denna gruppen. Jag klickar på nästa för att komma vidare till nästa grupp. Och sen gör jag precis samma sak här. Och då är det klart. Jag går tillbaka till startsidan. Jag hittar rätt modul och så väljer jag publicera modul och alla objekt. Och om jag behöver påminna mig själv om vem som är med i vilken grupp så ser jag det smidigast genom att klicka på de tre prickarna längst till höger för diskussionen i modulen och välja tilldela till. Och om någon behöver byta grupp så går det alldeles utmärkt att ändra här. En sak som är bra att veta. Om studenterna ska dela stora filer, till exempel inspelade PowerPoints, då är det mycket bättre att skapa traditionella grupper och att uppmana studenterna att de ska dela sina filer via den gruppens filbibliotek. I så fall slipper du risken att studenterna får problem med sitt personliga filutrymme. Men i många andra fall, om det är enbart diskussion eller om det är mindre filer, som till exempel textfiler, så går det alldeles utmärkt att göra på det här viset. Och det kan vara precis det som du och dina studenter behöver. För dig som lärare ger dessutom det här bonusen att du kan välja precis vilka grupper du vill ha aviseringar från. Aviseringar för diskussioner är en tvåstegsraket. Det kan ju verka lite omständligt, men det är smidigt för det ger dig möjlighet att styra i detalj så att du får just de aviseringar du behöver. Steg nummer ett. Det är att kontrollera aviseringsinställningarna för kursen. Det gör du genom att klicka på knappen Visa kursaviseringar. Sen kontrollerar du att du har aviseringar aktiverade för just den här kursen. Och sen rullar du ner till aviseringarna för diskussioner och ställer in dem så som det passar dig. Du kan välja på om du vill ha omedelbart, daglig sammanfattning, veckosammanfattning eller aviseringar av. Steg nummer två är att välja vilka diskussioner du vill få aviseringar från. Det tycker jag är enklast att göra via diskussioner, för här får du bra överblick. Och det funkar helt enkelt så att de diskussioner som har en ifylld flagga, det är de du kommer att få aviseringar från. Och det är så enkelt att ändra som att helt enkelt bara klicka på den lilla flaggan. Jag vill ha aviseringar från presentationer, men jag vill inte ha aviseringar från mentorsgrupp 1. Och det här kan du naturligtvis gå tillbaka och ändra precis när du vill eller behöver uppdatera när det har tillkommit fler diskussioner. Men nu är det klart. Det var en snabb raket, va?